Hej och välkomna till Att växa TV. Jag heter Kajsa Thirén och är kommunikationsdirektör på Att växa. Och Att växa TV startade vi för snart 2 år sedan. Det är ett initiativ där vi vill dela med oss av fantastiska, härliga exempel som vi har i vår verksamhet till andra inom Att växa eller andra som är bara nyfikna på att veta vad våra skolor och förskolor håller på med. Och bredvid mig har jag min kollega. Ja, Angelica Hedin heter jag och jag jobbar som kvalitets- och hållbarhetsdirektör här på Att växa. Vad roligt det är att vara här med dig. Ja, jag är glad att jag får vara med på det här programmet. Det här är verkligen en höjdpunkt för oss att få ha Att växa TV. Du, Angelica, vad har hänt sen sist? Det var ganska länge sedan vi hade Att växa TV nu. Ja, och det har ju hunnit hända massor med saker sen sist. Men det allra viktigaste som har hänt är ju att vi har haft vår stora kvalitetsdag och delat ut inte mindre än 15 kvalitetspriser. Bara faktiskt Metapontum vann ett av de här kvalitetspriserna. Ja, men precis. Så. Som av en händelse för sin musikprofil. Just det, precis. Och det är lite det vi ska prata om idag. Exakt. Ja, vad mer ska vi prata om? Vi ska prata om deras kulturskola och ha besök av spännande gäster. Ja, det här blir ett toppenprogram. Precis. Och de som är med här idag i vårt program om Metapontum, det är Sandra Jakobsson som är rektor här, Elsa Hedberg som är elev, Lotta Kylén som är en av musiklärarna och Petter Hillberg som är också en av musiklärarna och ansvarig för kulturskolan. Men med oss här i soffan så har vi Sandra. Välkommen hit till Att växa TV. Och välkomna hit, för ni är ju här hos oss idag. Precis, vi är ju faktiskt era gäster här på Metapontum. Det är vi som är gäster, ja, precis. Ja. Kan du berätta lite om skolan? Absolut. Ja, men Metapontum, det är ju en grundskola med 570 elever ungefär. Årskurs F-9. Så vi har ju liksom hela spannet. Vi har också en egen förskola, Metapontums förskola, som ligger i samma byggnad. Och vi är ju här i en jättevacker kulturbyggnad från 1910. Ja. I Långbro Park, Älvsjö, Stockholm. Det är jättefint här. Man kommer här nedanför utanför skolan så slås man av hur vackert det är här utanför. Verkligen. Sen är Metapontum väldigt, det som karaktäriserar oss, det är ju våra profiler. Vi har ju musikprofilen som ni nämnde och matematikprofil. Och inom de olika spåren så har vi ju en kulturskola för att liksom fördjupa vår musikprofil och en spetsutbildning i matematik inom då matematikdelen på skolan. Just det. Och matematikprofilen, spetsmatten, den är ju lite känd. Den är ju riksrekryterande. Det är ju Skolverket har ju godkänt att vi är liksom behöriga att bedriva en sån utbildning. Och det är ju från årskurs 7 till 9. Och det är ju lite speciellt med antagningsprov och så vidare. Men då läser man ju gymnasiematematik redan på högstadiet. Ja, men precis. Angelica, vi har ju varit där och hälsat på några gånger på mattelektioner. Man är grymt imponerad. Ja, de är så duktiga. Ni har ju också vunnit en massa Ni har inte bara vunnit kvalitetspriset. Utan i matematik har ni ju sopat banan. Ja, men vi gillar ju att ställa upp i olika typer av tävlingar. Så att vi har ju bland annat ställt upp i Pangea varje år och har ju toppplaceringar nästan varje år. Så det är jätteroligt. Pangea är ju en tävling som... Hur många är det som är med? Så det brukar vara ungefär 15 000 från hela Sverige. Så det är stort. Jättestort tävling. Och vi har en hel hylla fullt med massa pokaler och troféer. Så att, vi har också väldigt många pokaler också, så att schack har varit en viktig del av Metapontum. Ja, är det en häftig skola att vara på? Ja, verkligen. Men nu är man nyfiken på den här musikprofilen. Precis. Ja. Så. Och vi har ju en musikprofil och det är precis som matematikprofilen innebär att man läser extra mycket matematik eller musik varje vecka. Och har verkligen möjligheten att fördjupa och göra det som man kanske inte hinner med inom den vanliga undervisningen. Och vi har ju elever som kommer från hela, egentligen Storstockholm, ungefär 12 olika kommuner för att då liksom läsa antingen matematik eller musik. Så att det liksom enar. Vad härligt. Och ni har någonting som heter Skapande skola. Skapande skola är ju en satsning som Kulturrådet har. Det är ju ett särskilt bidrag som man kan söka för att skolor ska ha möjligheten att kunna ha råd att ta in olika liksom, externa aktörer
som kan då, hålla i olika kulturaktiviteter. Så att vi har ju haft med författarbesök med skrivarverkstad, skolgårdskonserter med liksom riktiga rockband, drejarverkstad, manga-workshop, olika saker. Så att det är verkligen ett tips till alla som inte söker Skapande skola-bidraget. Gör det. Och då ansöker man till Kulturrådet. Jag tror att det är början av februari eller någonting så varje år. Ja, då har man tid på sig. Då har man tid på sig. Bra tips. Jättebra tips. Och då kan det vara vilken skola som helst som kan söka. Grundskolor, i hela landet. Grundskolor i hela landet. Grundskolor i hela landet. Ja, men där har vi ett bra tips till ni som tittar. Kom ihåg Skapande skola och ansök för februari. Visst var det så? Början av februari. Jag har inte exakta datumet. Sånt. Så det var bra tips till er. Ja. Men du Sandra, stort tack för att vi är här. För att ni kom. Och vi ska snart få träffa dina kollegor, medarbetare och en elev. Men först ska vi lyssna på en låt som heter Kompislåten. Det där var en riktigt härlig låt att höra. Nu ska jag säga varmt välkommen till våra 2 gäster här i soffan. Elsa Hedberg, tack. Du är elev här. Ja. Vilken årskurs går du? Jag går i 5B. I 5B? Ja. Härligt. Och Lotta Kylén, du är musiklärare här. Precis. Och ansvarig för musikprofilen. Ja, världens bästa jobb. Ja, underbart. Ja, man blir ju supernyfikna, så berätta mer om den här musikprofilen. Jo, men det har faktiskt lite att göra med skolans namn. Skolan heter ju Metapontum och det var en gammal antikstad i det antika grekiska riket. Det låg i Italien. Och där åkte Pythagoras och hans lärjungar. Och då startade de upp liksom ett litet samhälle där. Och där var det väldigt viktigt både med matematiken och med musiken. För precis som att matematik kan vara väldigt vackert, en vacker uträkning, det finns balans, det finns symmetri, så kan även musiken göras teoretisk. Så man menade att båda behöver varandra. Så det var så av Metapontum, den staden, som Metapontum-skolan kom till med sina båda inriktningar, sina båda profiler. Vad häftigt. Ja. Vad kul med hela den kopplingen och att det faktiskt musiken och matten hänger ihop. Ända sedan dess. Ja, vilken grej. Ja. Men du Elsa, du går ju på musikprofilen. Ja. Och berätta, vad gör du då? Vi sjunger. Vi har precis avslutat ett projekt med filmmusik. Då vi har till exempel skådespelat en film och så har vi gjort musik till den. Wow. Okej, alltså har ni komponerat egen musik? Ja. Och spelat in. Ja. Oj, oj, oj. Vi har ju så tur, bredvid musiksalen ligger vårt dramaförråd. Så ni fick vara galna in i dramaförrådet och klä ut er allt som ni ville. Så spelade vi in det och sen nästa lektion fick ni skapa musik till det som ni hade spelat in. Ja. Ja. Oh, men det låter ju jättekult. Men är det många som går musikprofilen med dig? Nu är det bara tjejer. Ja, i år har det faktiskt blivit så. Ja. Okej. Men vi är kanske några stycken. Jag tror att vi är 25 i år. Vi har väl varit kanske 30-35 tidigare år. Men sen man ser att det är ganska uppdelat 50-50. Att hälften väljer matte, hälften väljer musik. Men det kan diffa lite olika år och sådär.
Men i högstadiet då har det varit merparten killar, så man vet aldrig liksom att det ska svänga åt ett visst håll. Liksom, utan det är från år till år. Just det, precis. Men hur funkar det då med de här profilerna? Måste man välja en profil? Ja, man måste välja antingen matte eller musik. Och då får ju alla som väljer 40 minuter extra i veckan. Så att om man tänker att i det vanliga, du brukar ha 45 minuter på de ordinarie lektionerna. Men då får man nästan dubbelt så mycket om man väljer musikprofil. Så det kan göra en hel del. Och vi har gjort så att de yngre åldrarna, de kanske mer jobbar med musikal och de får dansa och nästan att vi leker in musiken. Men ju äldre de blir, desto mer blir det att vi sjunger i kör, det blir flerstämmigt. Och går man på högstadiet, då får man ju spela i band. Där målet är att man ska bli så självgående att de kan säga vi vill spela den här låten nästa vecka. Fixar vi noter på det och sen så har de replokalen själva och kör. Liksom. Underbart. Fantastiskt. Men Elsa, hur gammal var du när du började med musikprofilen? Jag gick i 2:an och då är man väl 8, eller? Ja. Ja, just det. Ja. Kan man börja ännu tidigare? Man kan börja redan från 1:an. Förskoleklass har inte någon musikprofil än, men det kan vi ordna. Men nytt för i år är faktiskt att förskolan, vi har ju en förskola i samma hus. Och de har nu fått en av våra fantastiska musiklärare, Emily, som kommer till dem en gång i veckan och spelar. Och det har blivit succé. Ja, men gud vad roligt. Jag tror vi har en bild på det faktiskt. Ja, det ska vi ha. Ja. Exakt. Så man får se hur hon spelar framför eleverna. Ja, exakt. Ja, vad roligt. Och barnen har verkligen, de längtar. De tycker att det är veckans höjdpunkt när Emily kommer ner. Då kommer det bli många som kommer komma och välja musikprofil framöver. Ja, precis. För vi lägger grunden redan där. Och det är också bra att då har de träffat Emily. Och det är hon som också har musikprofilen tillsammans med mig för hela lågstadiet. Så det är ett bekant ansikte. Ja, men precis. Men du, hur är det med kopplingen till andra ämnen då? Man har musikprofil, alltså märker man det på något annat sätt? Ja, det som vi såg i den här kompislåten, det blev ju ett samarbete mellan lågstadiet i deras svenska lektioner och musikprofilen. Så att på svenskan fick de skriva dikter och skriva hur tycker vi att en kompis ska vara. Och så samlade jag på mig alla dem och tonsatte det. Och det blev låten på musikprofilen. Aha. Så har vi samarbetat. Just Och det. jag vet inte om du kommer ihåg vad som hände när du gick i 2:an. Kommer du ihåg Kroppen-musikalen? Ja, jag gick inte i den året. Du gick in, just det, du började senare. Men då gjorde vi så att på deras temalektioner i lågstadiet så hade de biologi, så de lärde sig om alla delar i kroppen. Och på musikprofilen så sjöng vi låtar och de fick ha på sig skelettkläder. Så då var det att de eleverna som gick musikprofil, de sjöng om kroppen. Och sen så de som gick matteprofilen kom fram och berättade lite vetenskaplig fakta om kroppen. Ja, så blev det liksom en hel föreställning, både med vetenskap och med musik. Ja, det låter ju verkligen fantastiskt. Och Elsa, tycker du nu när du går profilen, har du nytta av det också i liksom dina andra ämnen? Och liksom, är det annorlunda när man går musikprofil? Ja, man får ju liksom mer kreativitet och till exempel på matten har vi börjat få lyssna på musik i så här hörlurar. Och jag har märkt en liksom förändring på att jag liksom hinner mer, fokusera bättre liksom med musik. Fantastiskt. Men när du menar med musik, att du lyssnar på musik medan du pluggar? Ja. Aha. Är det någon speciell musik du brukar lyssna på då? Jag är Swiftie, så jag brukar lyssna på Taylor Swift hela tiden. Visste jag innan du svarade, skulle jag säga. Ja, precis. Så är man en Swiftie, då lyssnar man på Taylor Swift. Ja. Coolt. Superhäftigt. Ja, men vad roligt. Alltså, fantastiskt. Och jag tänkte på det här med musikprofilen. Nu har ni vunnit ett pris. Ja! Ett Växa-pris. Så kul! Ja, alltså jätteroligt. Stort grattis igen. Tack. Och vad planerar ni framöver här nu då på musikprofilen? Jag har ju så mycket idéer så jag tror att ni kommer säga så här, nu räcker det. Men jag bara tänker att det här vill vi ju sprida till fler skolor. Att man ska ha musikprofiler, man ska våga satsa på musiken. Det som är otroligt på vår skola är att förutom att vi har en musikprofil, att vi också lägger kvalitet på våra ordinarie musiklektioner. Att vi har det i halvklass. Så att om du hade fått jämföra, om ni hade suttit 28 elever i klassen och ni skulle lära er att spela gitarr samtidigt. Hur tror du det hade gått? Det skulle inte gå bra. Nej. Nu är de liksom max 14-15. Alla får ett eget instrument, alla hinner. Ni lär er så fort. Så det är en dröm. Det jag önskar att alla Sveriges skolor fick ha musik i halvklass. Ja, det låter ju fantastiskt. Ja. Gud vad häftigt. Har du någon sån där önskedröm, Elsa, när det gäller din musikundervisning här eller musikprofilen? Taylor Swift-musikal. Ja. Förstås. Ja. Jag gillar musikaler och sånt. Ja. Vilka instrument har du fått prova på nu då? Gitarr. Vi har spelat piano också.
Och nu med filmmusiken fick ni testa slagverk, att spela trummor och massa... Gurka och massa saker. Så jättemycket. Ja. Och så sjunger du också, eller hur? Ja. Ja, vad kul. Vilket är ditt favoritinstrument? Jag skulle nog säga piano, för att det finns massa olika liksom, ljud och olika sätt att spela. Just det, precis. Och så har du kompisar som är med på som också går musikprofil, antar jag. Kul. Vilken grej. Ja, men det här är ju så häftigt. Och jag hoppas också på att fler ska bli inspirerade och starta musikprofil. För jag antar att man kan höra av sig till dig då? Ja, gud ja. Det är bara att höra av sig. Eller och komma hit och hälsa på. Ja, och vi har en YouTube-kanal där vi hoppas liksom få dela alla våra fina saker som vi gör på musikprofilen. För att målet är ju att Metapontum ska bli en kvalitetsmarkering. Du har gått på Metapontum. Då vet jag att då kan man det här. Ja, men jättehäftigt. Det är liksom visionen som finns där. Ja, men det är klart. Så, okej, så en YouTube-kanal? Ja, den finns redan på plats, men den ska liksom utvecklas. Ja, okej, då säger jag bara, hörni, missa nu inte den här YouTube-kanalen. Jag kommer lägga ut en länk till YouTube-kanalen, så den finns precis här vid den här filmen som ni kan se på Att växa TV. Så ni lätt hittar dit. Så då kommer du få jättemånga tittare. Ja. Och du kanske är med också på YouTube-kanalen? Ja, kanske. Ja, eller hur? Det är häftigt. Men det här var ju jättekul och roligt att höra om musikprofilen. Ja, verkligen. Ja. Tack för att vi fick höra på det här. Ja, stort tack. Och nu ska vi över till nästa gäst här i studion. Och det är Petter Hilber som är ansvarig för Kulturskolan. Så jag tänkte välkomna Petter till soffan. Byter plats. Hallå. Ja, det var ett smidigt byte, måste jag ändå säga. Välkommen Petter. Och du är kvar. Ja. För du går ju också Kulturskolan. Ja. Det är ju häftigt. Nu har vi hört att du spelar gitarr och piano och sånt. Ja. Men vad gör du på musikskolan, på Kulturskolan? Jag spelar teater. Det passar ju bra om man ska ha musikal kanske. Ja. Coolt. Och det här att spela teater, har det hjälpt dig i vanliga skolarbete på något sätt? Innan jag började på teater då hade jag mycket scenskräck om vi skulle så här, räcka upp handen och säga någonting. Jag var ganska rädd för det. Men när jag började på teater då har jag känt att det är en förändring. Jag vill liksom mer göra presentationer nu. Och också min mamma, hon presenterar jättemycket. Hon är så här, tandläkare och forskare. Så. Okej. Men du vill göra presentationer alltså nu? Ja, jag tycker att det är väldigt roligt. Men det är ju jättecoolt. Alltså, det vill man ju att alla skulle gå drama. Eller hur? Petter, du har sagt tidigare att alla borde ha drama. Jag håller med. Jag slår ett slag för att alla borde gå en dramakurs i sitt liv i alla fall. Ja, eller hur? Det låter fantastiskt. Nej, men det är fantastiskt. Man lär sig liksom så här, man lär sig rumskänsla, man lär sig ta för sig, man lär sig släppa fram andra. Och man lär sig ni skriver ju era egna... Jag tänkte precis fråga det. Visst gör ni egna pjäser och det kanske inte heter pjäs? Jo. Ni gör egna teaterstycken och så. Ja. Vi bara säger så här, men kan inte vi göra det där? Och så säger jag det. Ja. Det blir mycket impro. Så bara håller ni på med något sånt nu? Ja, vi har en julpjäs som vi i vårat gäng, eller vad man säger, har hittat på. Kul. Spännande. Men du Petter, berätta om Kulturskolan. Vad är det ni håller på med? Vad gör man? Det är ju som en extended skola på skolan dessutom. Så att Kulturskolan är ju i skolans lokaler, vilket är helt fantastiskt. Så att när den ordinarie skolan slutar så kommer kulturskollärarna in och tar plats. Liksom. Så fortsätter skolan? Liksom. Ja, men exakt. Så att integrerat i fritids kan man säga så kan man även då gå från fritids ett tag och så har man en halvtimmes lektion oftast. Eller som ni har en timme när det är grupplektioner. Och då kan man spela piano eller fiol eller så kan man sjunga eller så kan man spela trummor kan man göra och man kan... spela gitarr och elbas och gå på drama och så kan man gå och måla med konst och kultur. Det är så många. Allt! Ja, man vill ju börja skolan här. Ja, verkligen. Och hur många är det som går då på Kulturskolan här? Jag tror att det är runt, jag har inte heller en exakt siffra, men jag tror att det är runt 120 elever ungefär. Det är ju mycket. Något sånt där. Men kommer alla från Metapontum eller kommer de från Nej, andra men det är många från Metapontum, det är det. Men det finns, vi har även haft
haft mycket, och vi har även nu, mycket externa elever från skolor runt om. Och, det är så bra för att då slipper eleverna åka så långt. Utan då kan de liksom nästan ta sig till kulturskolan själv. Ja. Och så kan föräldrarna komma och hämta dem sen. Eller? Ja, just det. Nu, Elsa, dina föräldrar kanske jättegärna skulle vilja följa med dig till. Men det är samtidigt kanske du tycker det är skönt att få gå själv till kulturskolan. Ja, jag brukar när vi har slutat. För jag har på torsdagar. Då går jag hem, tar något mellis och sen så går jag tillbaka. Okej. Just det. Tillbaka till din skola alltså? Ja, härligt. Frivilligt på fritiden. Ja, det är bra betyg till skolan. Och till kulturskolan kanske framför allt. Men Petter, det här att ha kulturskolan här på knuten till Metapontum. Alltså kan du berätta lite kring det? Vad är det som är fördelarna med den grejen? Men fördelarna är väl just det att jag jobbar som kulturskoleadministratör, men så jobbar jag ju också som musiklärare. Just det gör det. Så att man kan när jag ger läxor till eleverna till exempel, så kan jag också säga till exempel gitarrläraren eller pianoläraren att nu har de fått det här, så att nu kan ni passa på att öva lite grann på det här på lektionerna. Så får de också en liten extra boost under musiklektionerna. Just det, för det skulle ju inte funka om man gick på en kommunal kulturskola som är någon annanstans. Nej, precis. Så det finns ingen koppling på det här sättet. Och de har ganska bra koll på vad jag gör och jag har ganska bra koll på vad de gör. Så då kan man ge eleverna flera lager av musik, eller man ska säga. Så att de kan spela klassiskt på kulturskolan och så spelar de pop och rock hos mig eller hos oss. Så, det där hade min pianofröken gillat. Ja. Kanske att jag inte övade riktigt så mycket. Gick du på kulturskolan? Ja, spelade piano. Ja. Jag också. Och fiol. Spelar ni igen? Nu ska vi... Bra. Du kanske inte sätter igång ett band. Men... Det är konsert på nästa. Då tar vi nästa Texateria. Precis, exakt. Det blir härligt. Ja, nej, det blev inte så mycket övande. Men du lägger ner mycket tid kanske både på dina instrument och på teatern och så. Ja. Och... Jag sitter ganska ofta och bara kollar igenom manuset väldigt mycket. Ja, det gör det. Ja. Men du får ju extra lektioner både när det gäller musikprofilen och sen kulturskolan. Ja. Så det blir ganska mycket utanför den vanliga skoldagen då? Ja, och så tränar jag gymnastik 3 dagar i veckan och kör. Så, mina lediga dagar är fredagar och söndagar. Oh ja. Wow. Men är det kul så gör det ju ingenting om man har mycket att göra, tänker jag. Och då är det ju en fördel att det är i skolan, så sparar du tid. Kan du vara så där effektiv. Och så får du så här härliga lärare som Petter och Lotta. Och all typ av musik och drama. Det är ju mycket hjärngympa så att hjärnan går igång lite grann. Alltså man blir piggare och man blir lite mer alert av estetiska ämnen. Men det nämnde du, Elsa, just det där med kreativiteten. Att man kanske är... Känner du dig lite mer kreativ kanske än dina klasskompisar? Ja, det är så. Ja. Du har liksom ett uttryck du kan välja när du ska göra saker. Men vad drömmer du om då? Vill du bli någonting inom musik eller drama eller någonting? Alltså, jag har inte helt bestämt mig om jag ska bli någonting när jag blir stor. Men mest jag tror att jag kommer hålla på med musik och typ teater på fritiden. För det är väldigt roligt. Ja, det är en bra grej att göra. Oavsett vad man vill göra annars här i livet. Ja. Det är jättehäftigt. Men jag tänkte fråga det här med kulturskolan. Har ni samarbete med andra kulturskolor eller andra skolor? Vad gör ni för någonting? Alltså, vi har inte riktigt något samarbete med andra kulturskolor, men att jag har jag pratar med mina kollegor där runt om man känner folk som jobbar på andra kulturskolor och sådär. Men vi har inget riktigt samarbete som det ser ut idag. Har vi inte. Jag tänkte kanske mer inspirationen för det ni gör. Vad får du den ifrån? Ja, alltså inspirationen kommer framförallt från våra lärare på kulturskolan. De är superengagerade i våra elever. Och det är helt, jag är så glad att vi har så... det är många kulturskollärare som har hängt kvar år efter år efter år efter år, för de tycker att det är en sån fantastisk arbetsplats. Och eleverna som kommer till dem är så här, de berättar mycket så här, de är taggade på att spela, de tycker att det är roligt och de övar, de kommer tillbaka veckan efter och de har övat på stycket. Och, de är eld och lågor över våra elever, och de är eld och lågor över att kulturen här är så himla sådär, man övar och man
man ser liksom utveckling helt enkelt. Ja, men fantastiskt. Ja, men det är underbart. Och engagera lärare som gör någonting, som brinner för eleverna och för barnen, tänker jag. Det är ju vi har så ett bra team har vi liksom. Det är super. Alla är liksom så här, wow. Men det är också, jag möter många skolor och så. Det är inte jättemånga som ens känner till det här Skapande skola och det som ni faktiskt jobbar med här. Det är ju Kulturrådet som ger de pengarna. Och då har vi också förstått att ni har en egen popstjärna här på skolan. Precis. Ja. Eller i alla fall rockstjärna. Det där kanske var helt fel. Om det är, eller vem är, du vet inte vem du jag tänker på Precis, Emily. Ja, men precis. Hon är ju framförallt rockstjärna då ju. Hon åker runt med sitt rockband och spelar trummor. Runt om. Som hon inte spelar gitarr. Ni såg ju Emily tidigare på bilden när hon spelar gitarr med förskolan. Ja, förskolebarnet. Och hon spelar ju faktiskt ett rockband som också varit här och spelat för alla elever. Exakt. Ja. The Gems heter de. Just det, så då har du sett henne? Jag trodde jag var sjuk den dagen. Ja, nej, typiskt. Men du har ju henne här på skolan. Ja, så det är ändå en stor fördel. Just det. Vilka andra, har du varit med vid något annat tillfälle när det har varit några här och spelat eller författare eller någonting som varit här på besök? Jo, vi har haft vad heter de? Superstar Orkester, tror jag att de heter. Superstar Orchestra. Ja, Ah. så de har spelat och vi har sjungit. Precis. De spelar så här Balkanmusik. Ja, kan man säga. var det roligt? De är jättehäftiga. Ja, det var väldigt roligt. Ja. Och vad planerar ni nu då, närmsta tiden? Nu börjar det snart bli mot jul och sånt där. Har ni julkonserter på gång eller sånt? Ja, vi har ju Lucia. Ja, just det. Är det alla årskurser som är med på Lucia eller hur funkar det? Jag vet inte. Det är mest, vi har gjort lite olika år. Men det brukar vara mellanstadiet som gör Lucia generellt. Så det brukar vara mellanstadiet och sen så ibland har vi med lågstadiet och ibland har vi faktiskt gjort med högstadiet också. Ibland så skickar vi iväg våra högstadieelever som går runt lite på företag och lussar och lite sånt där. Så att de har lite den externa delen och så har vi mer mellanstadiet som den interna Lucia-tåget. Och då brukar vi ha det här ute på skolgården. Så det blir lite frostigt i luften och fina ljus. Då kommer vi. Vi kommer hit. Och det var mellanstadiet så kanske du är med och sjunger också då? Ja, vi ska lussa för ett äldredomshem heter det. I år. Det blir bra. De kommer bli jätteglada. Ja, verkligen. Och då är det stämsång. Ja. Just det. Men på tal om sång, jag vet att vi ska få höra dig sjunga alldeles strax. Jag skulle säga stort tack för att ni kom hit och berättade om Kulturskolan. Och särskilt stort tack till dig, Emily. Elsa, menade jag. Ändå. Det var nära, Elsa. Så att du var här och var med på Att växa TV. Tack. Så Modigt. nu kommer jag att säga att vi tackar för den här gången, för det här programmet. Och tack för att ni tittat. Och som sagt, nästa gång så får vi se vad det blir på Att växa TV. Vi är inte helt säkra. Vi är öppna för förslag. Ja, hör av er. Ja. Om vi ska komma till er förskola eller skola och göra Att växa TV och prata om de saker som ni är stolta över. Precis. Så stort tack för den här gången. Och alldeles strax ska vi få då höra Petter och Elsa. Och Elsa, ska du säga vad är det ni ska spela och sjunga? Jo, vi ska sjunga, jag ska sjunga Birds of a Feather av Billie Eilish från våran Alla hjärtans dagkonsert. Det ser vi fram emot. härligt. Vad härligt. Så stort tack och vi ses igen. I want you to stay till I'm in the grave, till I rot away, dead and buried, till I'm in the casket you carried. If you go, I'm going too. 'Cause it was always you. And if I'm turning blue, please don't save me. Nothing left to lose without my baby. Birds of a feather, we should stick together. I know I said I never think I wasn't better alone. Can change the weather, might not be forever, but if it's forever, it's even better. Birds of a feather, we should stick together. I know I said I
for